när du tar upp barn nummer 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 och barn nummer 13. Under tiden ni dansar så gör jag juniorerna klara för sin omgång. Här kommer er musik. Samma filmer och vattengymnastik. Hon är en saga, det borde vara sann. Så nu har jag blivit en lycklig man. Jag ropar halleluja mamma, någon behöver gilla mig. Halleluja mamma, att få kunna löna sig för mig. Några ska få dansa egen dans och några kommer att gå